sen, det som har hänt sen som inte vet på vem som har tagit sig ut och vem som har betalat och kan ligga eller gå. Så det, allt det där ska redas ut. Lite på distans får ett gäng testa planen idag. De har hört att ni är för liten den dagen de är klara för division 3. Jag tycker inte det spelar någon stor roll så länge jag kan spela matcher här. Om man kan spela på rast och sånt. Dessutom så blir det faktiskt lite kortare att springa. Men huvudfrågan alltså, hur kunde det bli så här? Det är någonting som politiska tjänster... Jag har gjort mina mellanhavare med den liberala tidningspressen och dess redaktör. Och det är gjort därför den här berättelsen om Pärnfärd blir så viktig. På 1940-talet så höjts Pärnfärd. När stadshuset byggdes på 80-talet så anpassades byggnaden till platsen. Och nu står vi precis framför stadshuset som går i en vinkel. Och den vinkeln, den är ju bra. Hur roligt. Vart är bollen, lady? Vart är bollen? Vart är den? Bollen? Hämta bollen. Ta bollen då. Va? Vart är den? Vart är bollen? Va? Vart är bollen? Jag tar den då. Vart är bollen? Vart är Matteus? Spring och hämta Matteus. Lady, vart är husse? Hej! Jag kom där, lady! Är du trött nu? Jag
vägen. Hur hade det gått? Ja, vi är längst bort. Vi är alltså, där är det. Det kan man åka hit. Bollen! Var är bollen?